In the Wild with Chris. I många år har jag stått på altanen här i Ortsjö och tittat på Lunderspasset och tänkt att en dag ska jag upp dit. Och nu har den dagen kommit. Tillsammans med min fru, min svägerska och svåger och deras hund Vera tog vi sikte på Lundastugan, en STF-fjällstuga. Vi utgick från Valbo för att sedan återvända via Vålådalens fjällstation. Rutten gick över Isjödalen och pyramiderna för att sedan tälta vid Lundastugorna. I början är det granskog, men sedan övergår det i myrmark och fjällskog. Stigarna är lättgångna och inte så brant uppför. Vi tog en fikapaus vid Grönvallens sameviste. Vattnet i fjällbäcken är kristallklart, kallt och går att dricka direkt ur bäcken. Efter ett tag lämnar man skogen och kommer upp i Isjödalen som tillsammans med pyramiderna är tydliga lämningar från inlandsisen. Här såg vi pyramiderna på avstånd. Sista biten fram till Lundastugan är stenig och ganska jobbig stig. Personalen vid Lundastugan har ordnat en smart anordning för handtvätt. Vi fortsatte till andra kärnan efter stugan och gjorde vårt läger. Middagen med grillad oxfilé, tabulle och bea var mycket välkommen efter cirka 17 km vandring i bitvis tuff terräng. Efter en skön natt på fjället styrde vi mot Vålådalens fjällstation.
Stigen är ganska stenig och tuff och andra halvan ner har inga bra ställen att fylla på vatten. Utsiktsmässigt så är denna leden inte lika fin som den upp från Valbo. Efter cirka 14 kilometer var vi framme vid Vålådalens fjällstation. Det här är In the Wild with Chris och jag fortsätter njuta av utsikten från altanen.